Vilket ställe du har. Ja, det är Blekinge när det är som vanligast. Med skola, förskola, omsorg och så vidare så finns det ett vackert 1920-talshus. Jag har inte sett huset ens. Det här huset har i princip utomhusklimat inomhus. Det är så mycket kärlek och värme att vara bonde så det är inte sant. Det är ett fantastiskt stycke liv som man kan utveckla i så oerhört många olika delar. Så jag struttade förbi här ute och tänkte där står en tom galleria. Det är synd. Det här huset, det räcker ju inte till för att ingå och uppfylla det som vi har tänkt. En landsbygdsdröm. Så den här gången så har jag misslyckats och vad jag ska säga till Jennifer om en stund, det vet jag inte. Hallå. Tjena. Hej. Du, vi skulle åka och titta på det här huset imorgon. Ja, jag är så taggad. Ja, du ska nog inte vara det. Alltså jag har varit här precis. Och alltså, det här håller ju inte måttet. Jag var där besiktare där. Och alltså, kommer du ihåg den här första känslan när man kom in i ett hus? Doften och så vidare. Det här är ett mögelhus. Oj. Och dessutom så är det liksom ett plankhus. Det här är inte en landsbygdsdröm. Det bästa med det här är att det händer när man redan har liksom liten marshmallow i huvudet blandat med potatismos. Jag kan säga att jag ser det liksom i kors just nu. Så att jag är nog rätt trött. Vi måste tänka om, helt enkelt. Ja, men det är vi bra på. Det finns precis det vi... Vi kanske ska göra så som alla andra måste göra. Vadå? Du vet, man ser ett hus när man är ute och kör. Och man säger, åh, det huset vill jag ha. Du vet, så får man leta rätt på vem som har det. Jag såg ett sånt hus idag. Vet du, en liten kringbyggård. Som låg liksom hur fint som helst, typ vid en sjö. Du vet, såhär, magiskt hus med två ladugårdar och ett hus bakom och en sjö. Och wow. Det, det var sådär, man bara, där skulle man bo. Allegal. Lite för bra kanske, eller? Är det någonting vi skulle kanske ta snoka reda på istället? Vad är klockan liksom? Det är lördag kväll. Vem får... Lantmäteriet har ju liksom öppet 9-5 en vardag bara. Vi kan ju höra med lite grannar och sånt där. Mm. Vi gör ett försök, alltså... Ja. Du är på någonting här alltså? Jag snokar, ja. Du kollar? Mm. Jag kollar. Jättebra. Hörs om en stund. Vi hörs om en stund. Vi läser dig. Ja, ha det bra. Hej. Alltså när Jennifer kom med den här idén om att det finns ett specifikt hus, då går jag igång på alla mina liksom kontaktlinor jag har. Och ett sätt, det är liksom ödehusgruppen. Alltså jag ledde ett ödehus. Den stora gruppen har alltid otroligt bra koll. Och det är också en god respons som jag brukar få därifrån. Så att helt plötsligt var ett helt gäng igång och började försöka söka upp den här fastighetsägaren. Det är så här att vi måste hitta ett annat projekthus. Det är huset som vi skulle titta på, det höll inte riktigt måttet. Du kan ofta få fram snabbt adressuppgifterna, men att få fram telefonnumret, det är liksom ett steg bort. Normalt sett behöver du gå till lantmäteriet en normal kontorsdag. Så helt plötsligt så hade jag liksom ett telefonnummer. Det var en man som ägde den här gården. Och då tänkte jag så här, det är sent på kvällen. Hur får jag igenom det enklast? Så kommer Robert med en telefon. Så här, jag har ett telefonnummer här. Jaha, ring. Ja, det är till ditt hus. Vad ska en kvinna göra? Det var ju bara ringa. Hej, mitt namn är Jennifer Erlandsson. Och jag gör ju faktiskt så här, den enkla generaliseringen. Är det en kvinna så ringer jag. Är det en man så låter jag nog Jennifer ringa. Så enkelt är det. Jag har ett jättekonstigt ärende som kanske låter helt galet. Men jag... Alltså Robert menar nog att du gör det här bättre. Det är bättre du ringer. Men sen efterhand har han förklarat att det hade varit en kvinnlig markägare. Då hade han ringt. Och det samtalet hade jag velat höra. Och nu har jag lagt ner en ganska lång stund på att försöka hitta vem äger den här fina gården och varför står den tom. Och så hittade jag ditt namn och ditt nummer, så nu tänkte jag, nu måste jag ringa för att jag är bara här tills imorgon. Nu kör jag.
Jag ska vara så trevlig som möjligt så att han inte tror att jag är en hemsk telefonförsäljare. Utan jag måste ju faktiskt måste få honom med mig. Alla fula tricks var tillåtna. Ni vet, i krig och kärlek. Där är både krig och kärlek. Husens krig, vår kärlek. Nej, det ser så fint ut liksom. Och med sina ekonomibyggnader till. Så man bara tänker så här, shit, om inte du vill bo där så har ju vi liksom en hel uppsjö av människor som skulle vara så himla sugna på, och, på liksom en sån typ av hus. Liksom, som är företagare och som har en företagsdröm och gärna en familj då, som liksom kunde få barn till skolorna i bygden och så vidare. För du vet, du har en chans här. Robert som jag har med mig. Han är ju expert på hur man renoverar gamla byggnader. Han jobbar med det i Stockholm och renoverar slottskyrkor och sånt. Alltså när Jennifer sålde in mig på det här sättet så tänkte jag ändå säga att ja, manlig svaghet tror jag ändå överväger. Han är nog väldigt intresserad av att träffa den här snygga rödhåringen. Att den här slottskyrkorestaureringen är nog en ganska torr prick. Så att jag tror att jag står mig nog ganska slätt i det sammanhanget. Och så kan du väl fundera lite ikväll och så kan du väl skicka ett mess eller något om du skulle vara nyfiken på detta. Från att vara väldigt tveksam till att bli lite positiv till helt plötsligt gå med på det som Jennifer ville. Det där var ju livsfarligt, men jävla vilken tjej. Ah, it's a date! Fan vad roligt! Gud vad kul! Ja, men då ses vi imorgon vid 9:30. Kanoners! Tack så jättemycket! Jag vet inte vad det är. Men alltså någonting är som gör att det går faktiskt vår väg. Och det har ju visat sig att på några få timmar har vi kunnat få fatt i ett nytt projekthus. Imorgon så kommer vi se det här fantastiska huset som Jennifer har berättat om. Som antagligen är helt enastående. Ja, i natt har det varit lite pirrigt. Det är ju jag som har dragit igång det här nu med det här huset som vi såg igår. Eller som jag såg igår när jag snabbt körde förbi. Det vill ju till nu att det är så fint som jag har fått Robert att tro. Ja, ny dag. Nytt äventyr. Jag är så jäkla nyfiken på hur han kommer vara. Ja, vi har ju inte träffat honom innan. Telefonsamtal igår kväll bara. Jo, men det är också så himla kul för att det är så här alla andra gör. De måste ju känna precis lika nervös när de ska åka och träffa någon som äger den här gården som de verkligen vill ha. Ja, och vi vet ju inte om han är verkligt intresserad av att sälja. Nej, eller om han bara är ute efter din kompetens. För jag sålde ju in dig ganska bra. Ja, eller din skönhet. den tror jag inte vi ska lita så mycket på. Okej, din charm då? Ja, möjligen lite kvinnlig charm ska jag försöka och bre på ovanpå din kunskap. Men jag tror på din kunskap. Här är för övrigt extremt vackert. Ja, det är det. Egentligen det som är en grundläggande tanke med det här, det är att vi faktiskt ska få loss hus. Om vi inte lyckas så är jag väldigt nyfiken på hans argument. För de kommer vi ta och bena ut. Och det ska faktiskt bli jätteintressant att träffa någon som egentligen inte är intresserad av att sälja men han har ett övertaligt hus. Nu är vi nära hjärtat i vår övertygelse. Alltså jag känner, han är ju verkligen typexemplet för så många som har en jordbruksfastighet där man använder marken men inte huset. Mm. Så för mig är det så här, om vi lyckas övertala honom så gör vi så många fastigheter en tjänst. Ja. Och kanske ger hopp till så många som drömmer om att få tag i en sån fastighet. Ja. För vad jag är ute efter, det är, vad är det för någonting som gör att det blir svårt? Kolla nu här, där uppe vid den brevlådan där uppe. Där är det. Där är ladogårdarna. Jesus. This is the place. Det här är precis sånt. Nu hoppas vi bara att huset håller måttet liksom. Vad häftigt det här ska bli. Det här blir så spännande. Undrar om han är här. Och det är en busstation precis utanför. Ja, skolbuss och grejer. Det är till och med så porten är stängd, hör du. Ja, men vi klarar oss. Han får öppna här. Han kanske är han som är bakom oss. Det är det nog. Ja, det ser ut att vara så. Hej! Alltså, det här läget, det här huset, den här vackra vägen med de här gamla uråldriga ekarna. Du är skitsnyggt, ja. Men jag säger ju att jag blev helt kär i dig. Jävlar! Okej. Okay. Det är glespanel, det är 1700. Ja, nu börjar vi, det här börjar vi gilla. Jag blir så där lite barnsligt glad när jag ser ett sånt här hus. Man ser, ja, nu är vi ner på 1800-talet igen. Nu jäklar. Gårdsformationen med de här två ekonomibyggnaderna och sen huvudhuset. Det är ju fantastiskt fint läge.
Medan Robert nu är och kollar på en möjlig landsbygdsdröm till ödehus, så ska jag åka och ta reda på om det Robert säger att man kan renovera ett ödehus för 200 000, om det stämmer. Men Nisse som jag ska träffa, han är en smart renoverare. Han renoverar både gammalt och billigt, så honom måste jag ju träffa för att se om det Robert säger stämmer. Nisse? Absolut. Hej, välkommen. Hej, Jennifer. Tack. Välkommen. Okay. Men du pratar inte Blekinge mål? Nej, det gör jag inte. Jag är från Hälsingland. Okej, okay. Och så hur hamnar du här? Alltså jag hittar kärleken. Och så hittar jag huset. Så, ja. Kärlek till båda. Kärlek till båda. Jag ringde ju till dig för att jag har fått en bild av att du är en person som liksom, du tar tag i saker. Det här behövs göras, nu gör vi det. Vilket kök! Ja, det har jag byggt till stor del själv. Ja, det var ju det här med att du tar tag i saker då. Ja. Du har byggt det till stor del själv. Ja. Ja. Jag har fått visserligen hjälp med många delar, men mångt och mycket så har jag gjort allt själv. Magiskt. Men ja, och gör man det långsamt så behöver man inte gå till banken. Det är det bästa. Nej, för det är ju så en del av vårt projekt vill ju ta hand om gamla hus. Ja. Och Robert han blir ju som ett barn när han kommer in i ett ödehus och pratar om att det här kan vi få ordning på. Sådär. Och jag som är journalist, jag har ju en liten sån här källkritisk del. Och så tänkte jag, är det någon som kan prata om byggnadsvård ekonomiskt så måste det vara du. Ja, det kan vara så. Har du liksom koll och kan liksom hjälpa mig lite med de frågorna tror du? Det kan jag nog göra, ja. Jag har ju ändå levt i några år i gamla hus så att några tips har jag absolut. Sätt oss ner. Det gör vi, varsågod. Och vi tar del av detta. Det är 1970-tal i stilen, men bakom här brukar det finnas grejer. För att det är bara vår tidsepok där vi har liksom rensat rubbet. Vår renoveringshysteri idag är att vi tar bort allt, alla historiska skikt och sen så ska vi liksom sätta gips på och så vidare. Att jag fastnade för det här med ödehus, det var egentligen en slags paradox eller en motsägelse mot det jag själv höll på med mitt jobb. Jag höll bara på med vackra hus, vackra slott. Vackra borgar, vackra kyrkor. Men under den resan så såg jag ju faktiskt att det fanns otroligt stora skönhetsvärden i de här husen. Och jag insåg att jag kanske kunde göra en stor nytta där. För det var kanske inte så många andra som såg det jag såg. Så där började min resa kanske redan för 6-7 år sedan. Så här, du har ett problem inom 1-2 år om du inte redan har ett problem. För här har du också någonting som ställer till det. En skorstenstock. I skorstenstocken finns det kalk. Väggen innehåller organiskt material. Här frodas husvamp väldigt snabbt. Problemet när vi kom in i huset, precis som jag lärde Jenny för första gången, det var att det doftade lite skarpt, lite starkt. Det fanns delar i rummet när vi kom in som gjorde att här måste vi ta och titta lite extra noga för att här har vi någonting som händer inne i huset. Och vi befinner oss också i en del av landet, Blekinge, som har problem. Det är precis som Halland som Jennifer kom ifrån. Det är alltså husvampslandskap. När det rinner in vatten i huset, då måste man agera fort. Vi pratar om 3 månader, 4 månader. Vi har en vinter framför oss. Det kan vara den sista vintern som det här huset står upp. Ordentligt. Det kan också vara den sista vintern innan vi har husvamp i huset, om vi inte redan har det. Doften inne i huset var inte bra, så att här är det akut läge, 112 läge. Men du, om vi tittar bara på det här huset som du sa var från 1700-talet. Ja, någon gång, så här. Sent 1700 är byggt. Det är ju faktiskt, du har ju fått ordning på det. Alltså det ser ju väldigt fräscht ut. Men det är ju inte så här solsidan vitt. Nej. Utan det är väldigt skärmigt. För jag tänker lite grann, man behöver inte gå till ett ödehus för att vilja renovera. Nej, nej. Och för mig som bara har bytt värmesystem hemma i mitt hus så känner jag 200 000, det kommer man inte så långt på. Men kanske tänker att det gör man nog. Det kan man göra, absolut. Hur gör man för att renovera smart? Nummer 1, ha inte för bråttom. Va? Gå inte bara till en affär och be om en fråga, alltså be om att få hjälp. Alltså, fråga de som bor i närheten. Man kan ta rivningsmaterial från andra hus. Var hittar man det? Dels så finns de ju på köp- och säljsidor. Ja. Men även med kontakter
otroligt många rörmokare sliter ut gamla fina element för att sätta in nya moderna. Det finns inget värde i dem. De får man gratis. Mm. Eller betalar en väldigt liten peng för. Hur har du fått tag? Har du hängt på Blocket och liksom Facebook Market och den här ställen? Oh ja, jag är smått beroende. Det är hela tiden. Det är den viktigaste funktionen med sociala medier, tycker jag, det är att ha liksom byta saker, köpa, sälja saker väldigt billigt. Så. Mm. Och det är lite av en, det är lite av en sport också. Mm. Såklart. Golvet här till exempel, det kommer från en snickare som skulle sätta in golvvärme. Och då är ett 10 år gammalt fint Siljansgård. Skulle kostat ungefär 15-20 000 till det här rummet. Det kostade 2 flaskor vin. Du, ditt kök är ju en sak som du har gjort. Jag har en känsla av att hela det här huset är fullt av smarta lösningar. Så är det. Och väldigt mycket ser man ju inte heller. Nej, men jag tänkte att du kunde få gå runt och liksom flörta lite med min kreativitet och min fantasi. Kring vad man kan göra. Ja, absolut. Har du lust att visa? Det kan jag göra. Det är smart byggnadsvård. Nu tar vi fram den vanliga kniven, inte den här vassa. Utan... Normalt sett så är jag ju väldigt positiv när vi kommer ut och ska titta på hus som ska restaureras. Att allting är möjligt och så vidare. Men det finns 3 saker. Det ska finnas tid, det ska finnas pengar och ett engagemang och en envishet som måste kunna hålla över tid. Kan man känna här att det finns inget motstånd alls här. I det här fallet, i det här huset, så har vi flera sammanlagda problem som vi måste titta på. Och det är kanske så att det här är för de flesta ett för stort projekt. Men det handlar mycket om hur man väljer att prioritera sin egen tid. För jag tror att för att lyckas med ett sånt här projekt så krävs det att man lägger ner ganska mycket egen tid. För att ta in hantverkare, det kommer bli väldigt dyrt. Nu snackar vi alltså en tickande taxameter här. Det frågar hur länge orkar du vänta? Hur länge vågar du vänta? Jag skulle säga om 2 eller 3 år så har du ett jättestort problem. Och det här är ju ett hus som är omskrivet i historisk litteratur. Den här gårdsbilden är ju delvis, det är en helt fantastisk gård. Ja, alltså det här är ju en 10-poängare. Det är ju din Cindy Crawford alltså. Man måste alltid gå till den enskilda personen. Vad är den personens mål och önskan? Är det så att man inte vill leva en 1800-talsdröm och det här huset har gått väldigt långt i sitt förfall? Ja, då kanske det huset ska rivas. Det kanske är så att alla hus inte ska bevaras. Men det viktigaste är att man fattar ett beslut innan man regnar bort. Man ställer en fråga. Vad tycker du är bäst? Som barn liksom. Är det inte kul att ha så här typ massa natur och grejer att kunna leka i och så? Eller vad är det bästa med att bo på landet? Nej, det är inte lätt. Vad säger ni då? Vad är det bästa med att bo på landet? Om ni ska, liksom, ska verkligen dra det till sin hårdaste spets. Liksom. Varför ska man bo här? Jag tänker nog att det alltså allra bästa är ju lugnet här. När jag har bott i stan så liksom pendling och händer saker hela tiden som gör att man fastnar och blir stressad och så. Här har jag mycket större kontroll över min tid och kan styra den och styra mitt liv lättare vad jag vill. Och träffa Nisse och hans familj var ju som att komma hem till en kär familj på något sätt. Så här. Det är väldigt ofta så när man är ute med det här och vi träffar nya människor att alla bara öppnar armarna så här. Bara, kom in, liksom. Vi är samma familj. Och så var det verkligen hos Nisse. Om ni fick ett, säg att ni skulle få liksom an offer you can't refuse från liksom Stockholm. Mm. Hade ni velat, hade ni liksom varit beredda att flytta till Stockholm härifrån då? Nej. Nej, varför skulle vi det? Ja. Nej, men man försakar så otroligt mycket genom att bo i en större stad. Mm. Jag kan gärna besöka den. Ja. Men nej. Mm. Absolut inte. Tror ni att det är många storstadsbor som vet inte hur det är att bo på landet och därför har de en förutsatt mening om det till exempel? Eller? Ja, förutsattade meningar, absolut. Det är det. Så är det ju. Det hör vi kanske om dem i stan också. Ja. Men så är det väl, om man inte känner till så himla mycket om det. Visserligen har vi bott i storstan bägge två, men inte så himla mycket. Jag tror många är rädd för att vara, att inte kunna få vara anonym, tror jag väldigt många är rädd för. Just och att de tror att det skulle vara någon form av nackdel. Men jag ser nästan bara fördelar av att vara någon.
Ja, det öppnar upp så otroligt många möjligheter. Dels ur ett företagsperspektiv att man blir igenkänd. Och den igenkännigheten är ju... Nej, men det är en fördel. Jag känner verkligen igen mig i det som Nisse säger. Att på landsbygden så hjälper man varandra. Där är man liksom grannar oavsett om man bor 3 kilometer bort eller 3 meter bort. Och så har jag satt de här listorna. Och de kommer från ett ödehus uppe i min hemby som skulle rivas. Så det här är dörrfoder och fönsterfoder från min gamla hemby som är återbrukade. Ja. Så det kostar ingenting. Smart. Ja. Ja. Ja, för här ser det också ut som att det här är något som är... Ja, det är inte riktigt färdigt. Såklart. Det ska sättas ett handtag och den ska målas. Men det här är alltså den gamla ytterdörren. Gamla ytterdörren till huset? Yes, den satt här. Som har blivit skafferidörr? Ja. Ha? För det var dubbeldörrar som var alldeles för smala. Så det var ganska ologiskt att ha 70 cm dörr. Det är svårt att komma in och ut och så var det dubbeldörr. Den är ju hur fin som helst. Så det vart ju noll pengar. Noll pengar? Ja. Om jag ska tolka dig rätt så är det den största grejen man kan ge sig själv är kunskap. Kan man en del, är man händig så kommer man rätt långt. Man kan googla sig fram till otroligt mycket. Och är man bara lite lyhörd så kan man lösa det mesta. Underbart. Det är tvättkommoden vi ska ha i tvättstugan. Och den här hittade jag hos en antikhandlare. I ganska dåligt skick. Dörrarna hängde och den var sne och vind. Så att jag kände faktiskt att jag kunde slakta den så pass mycket jag gjorde. Så det jag har gjort egentligen det är att jag har gett den en helt ny modern inredning. Med trådbackar. Riktat upp den. Och ny baksida ser det som? Ny baksida för den fanns inte. Nej. Jag har gjort en helt ny fräsch inredning så jag kan ha grejer utan att de blir smutsiga liksom. Men nu när jag hör dig prata så känns det så här, det här, bara det du håller på med, att ta en gammal grej, ha förmågan i hjärnan att tänka någonting nytt, är inte bara det en affärsidé för någon att hålla på med på landet? Absolut. Jag tror att många är rädda för att, alltså de är rädda för att använda det gamla, de är rädda av att saker kanske inte har en viss ytskikt eller utseende. Mm. Och bara utan att tänka, utan att reflektera, blåser ut och stoppar in moderna material som nummer ett är väldigt dyra ur ett längre perspektiv. De kanske är billiga just då, men det skapar en otrolig merkostnad på sikt. Eftersom de är ju i vissa fall till och med förstör ett hus. Mm. Jag har ju haft väldigt, väldigt svårt för det där som Robert pratade om. Att det går att renovera så himla snålt och smart och ekonomiskt och bla bla bla. Men nu efter att ha träffat Nisse så får jag nog kanske ge Robert lite rätt. Ska man ju tro Nisse så går det ju att göra väldigt mycket klimatsmart och väldigt mycket billigt. Men det hänger ju på att man kan själv. Ja, man ska kunna själv. Annars blir det nog rätt dyrt. Gänget, jag är så glad att jag får träffa er alla. Ni är världens gulligaste lilla familj och så kreativ, härlig miljö att få vara i. Ja, det är häftigt. Och jag är kul att vi kommer till en tätort på landsbygden. Ja, resan till Blekinge och Ronneby blev ju inte allt som vi hade tänkt oss. Samtidigt så var det faktiskt en lärdom i att kunna agera i stunden. För oss var det faktiskt en nyttig lärdom. Vår resa till Ronneby blev ju på flera sätt inte som vi hade tänkt oss. De husen som Robert hade på lut, det han hade tänkt sig skulle bli vår landsbygdsdröm, var ju inte det. Och det var också väldigt kul att träffa en man som sitter i den situationen som väldigt många fastighetsägare gör som faktiskt har ett ödehus. Det sista huset som vi besökte, jag är inte helt säker på att ägaren själv visste vad han ville åstadkomma eller vad han ville göra med huset. Och det skulle jag vilja säga. Till alla som har hus som står tomma, att huset kanske har en bättre framtid i någon annans händer. Det finns många hus som förtjänar en andra chans och inom Landsbygdsdröm, vi skulle gärna vilja hjälpa till med det. Så egentligen är inte jag helt nöjd med den här Ronneby-resan överhuvudtaget. Jag skulle egentligen vilja göra om den. Jag tror jag har ett annat hus på lut. Jag tror också att jag skulle vilja ge det en ny chans om det gick.